Jag vill verkligen att alla som ser den här videon kommenterar vad ni tycker om hanteringen av just den här pandemin. Jag vill verkligen att alla rannsakar sig själva och skriver. Är det någonting jag bör ha tänkt på som jag inte har tänkt på? Är det någonting jag hade kunnat gjort annorlunda? Eller har jag gjort allting okej? Eller har jag något jävligt bra tips? Kommentera det här nere. För att det här är så jäkla viktigt. Och jag vill verkligen för allas bästa att den här jävla pandemin tar slut snart. För att fortsätter det så kommer kamera och ansikte vara den enda kontakten vi människor kommer ha med varann på väldigt, väldigt länge. Hej på er och välkomna till min förrådsvideo. Nej, det är så här att det är ganska sent, men Melissa söver barnen och jag känner så här att jag vill verkligen göra den här videon idag medan det här ämnet fortfarande är ett hett ämne. Det kommer det för sig vara ganska länge till, men just idag så har faktiskt regeringen beslutat att allmänna sammankomster ska ner till 8 personer som mest. Det innebär ju också att hemmafester, gymvistelser och sådana saker ska undvikas. Vilket egentligen har varit så hela tiden. Men folk lyssnar verkligen inte på det här. Jag la upp en story där jag typ hyllar sjukhuspersonal. Jag skriver äntligen så har regeringen typ fattat ett bra beslut. För jag tycker verkligen att regeringen har varit jäkligt slö i det här och fattat bra beslut. Men regeringen ska ju veta också är ganska bakbundna. Man kan inte fatta beslut över en dag. Nu kan man tycka att det gått ganska lång tid och de har inte fattat några vettiga beslut hittills direkt. Utan de har mest bara försökt att, enligt mig, slå ifrån sig och försöka liksom få det att plana ut på egen hand. Jag vet inte, flockinnuitet och vad det nu är allting. Men jag tror inte på att det här kommer fungera. Men i alla fall, idag så har man beslutat att 8 personer och för någon vecka sen så beslutar man att krogen ska stänga vid 22 eller alkoholen ska sluta och serveras efter klockan 22. Vilket jag tycker är helt rätt. Jag förstår inte vad man ska ute och dricka alkohol och festa för. Och då vet jag att många tycker så här, nej, det är fullt på stan och det är fullt i mataffärer. Men jag tycker så också, vadå, ska det vara fullt i mataffärer, fullt på stan och sen ska folk gå på krogen också? Jag förstår inte om man kan tycka så här att nej, men ni vet att Willys har ju öppet fortfarande så då måste vi få våran öl samtidigt. Jag fattar inte vad det har för samband överhuvudtaget. Men många så här tänker ju, alltså nu tänker jag bara så här, i mitt tycke så tänker jag att många tänker på sin egen bransch, många tänker på sitt eget arbete, vilket är helt rätt för att jobb, företag, allting är hotat idag, ska ni veta. Det är hotat. Restaurangbranschen går på knäna, eller många branscher går på knäna. Men det människor inte förstår är att desto fortare vi blir av med den här jäkla pandemin, desto fortare kommer allting kunna återgå till normala igen. Ska man låta företagen ha öppet hur som helst, man ska kunna få samlas hur många som helst på samma plats, man ska få dricka alkohol och gå på en konsert och allting, då kommer ju det här pågå mycket, mycket, mycket längre. Och i slutände så är allting kört istället och det kommer alla förlora på. Men jag vet inte, människor tänker på något sätt, oftast tycker jag, hit ungefär, jag vet inte, men ja, jag vet inte. I alla fall, jag la upp den här storyn och sen märkte jag att ingen svarar. Är folk inte intresserade av det här överhuvudtaget? Är folk inte intresserade av samhällsfrågor och så vidare? Så jag la upp en story till och tänkte så här, jag skrev så här ungefär att nu börjar jag förstå varför det här är som det är, för att ingen är intresserad typ någonting annat. Och då börjar det rassla till, då har alla åsikter. Och jag måste säga att det är väldigt mycket bra åsikter. Det är sjukt mycket bra åsikter. Jag vet många tycker att man ska stänga skolor. Och det kan vi då ta en första punkt, att det kan vara ganska bra att stänga skolorna. Men man måste också med i hela det här att betyg för barn som redan har svårigheter i skolan, det påverkas. Skolan kan vara en trygg punkt hos många barn som kanske har det svårt hemma, kanske har alkoholiserade föräldrar och så vidare. Då kan det vara skönt för dem att gå till skolan. Stänger man igen skolan då så kan det då resultera i psykisk ohälsa. Alltså alla frågor egentligen, vilket många inte verkar förstå, har en fram- och baksida. Det finns så många sidospår att titta på om man tittar på en fråga, till exempel sådär med skolan, psykisk ohälsa, problem hemma och så vidare. Så jag tycker nog att skolan ska nog vara öppen så länge det faktiskt bara går. Sen så var det den här diskussionen med förskolor. Och då så tycker jag personligen så här att
Jag tycker man ska stänga igen skiten, faktiskt. Förutom för de som har samhällsviktiga positioner i samhället, typ polis, ambulansmän, sjukhuspersonal och så vidare, ni förstår vad jag menar. Och då säger många så här att, nej, men det där kommer inte fungera för att vem ska betala ut våran lön utifall de stänger igen skolan och, eller skola och dagis, förskola, och vi inte kan gå till jobbet. Och då har vi en annan baksida. Då tycker människor så att staten kan inte betala för alla för att alla ska gå hemma under en 3 veckors period. Men då tänker jag så här. Den här pandemin kan, ska ni veta, pågå i flera år framåt. Alltså evigheter. Och det är sjukskrivningar. Och vem kostar det pengar? Jo, vi skattebetalare och staten. Sjukhusen kommer leva i en pandemi och ha liksom sämsta arbetsförhållande någonsin. Kommer också påverka oss och det kommer pågå väldigt, väldigt, väldigt länge. Och varje patient och varje sjukhus då är ju också pengar. Alltså, det här, man, alltså, jag tror verkligen att om man inte sätter stopp för det här nu så kommer det att pågå i många, många år. Och det kommer kosta väldigt mycket mer för alla än om man bara stänger igen och har det stängt i 3 veckor. Eller något i den stilen. Jag vet, alltså jag är ingen allvetare. Jag säger inte att det jag säger är rätt på något sätt. Men jag känner bara så här att... Jag vet inte. Ibland känns det bara som att människor bara tycker så mycket. Men de har egentligen inte tänkt efter varför de tycker de här sakerna. Samma som var det någon som kommenterade att... det är konstigt att du tycker att förskolan ska stängas och skolan. Men du säger ingenting om att barn får gå på sina idrottsaktiviteter. Och då är vi tillbaka där igen. Om vi tar ifrån våra barn de här fritidsintressena, typ bandy, fotboll, pianolektioner, trumlektioner, whatever, vad det än kan vara. Så det är samma sak där. Det kan vara så att den här bandyträningen, fotbollslektionen eller vad det nu är, betyder så pass mycket för ett barn som gör att det här barnet hamnar i depression, psykisk ohälsa, om inte det här barnet får utöva den här sporten. Och det här är inte bara barn, det är vuxna, det gäller alla. Och det jag försöker säga här nu bara är att det finns, jag vet inte om det finns några rätt och fel i det här riktigt. Utan jag vet ärligt inte hur man ska göra för att få stopp på det här. Men det enda jag kommer fram till är i alla fall att vi ska försöka att hålla oss hemma så mycket som möjligt kanske. Vi kanske ska försöka att hålla våra barn hemma om vi inte måste. Vilket jag faktiskt ska ta en allvarlig funderare på. För att jag jobbar ju som ni vet som influencer, youtuber. Måste jag lämna mina barn förskolan? Nej, jag tycker inte att vi måste det. Så jag funderar faktiskt på helt ärligt, eller jag funderar inte ens på, utan det kommer bli så här att jag kommer behålla barnen hemma faktiskt. Vi måste alla på alla sätt försöka begränsa den här smittspridningen på något sätt. Och det gör vi genom att försöka hålla våra barn hemma om vi kan. Och nu som sagt, nu tänker ni så här, du pratar nu om psykisk ohälsa, men det är inte kanske jättevanligt. Nu kanske jag får skit för det här. Men jag tror inte att det är jättevanligt i liksom 3-5 års åldern sådär att det är psykisk ohälsa, utan det kommer nog lite längre upp i åldrarna. Företagen, många företag, speciellt små företag, går verkligen på knäna idag. Företagen har inga kunder, de kan inte jobba som vanligt. De går verkligen på knäna och de här statens jävla, de här bidragspaketen, de gäller ju bara vissa och man ska, vad jag förstår som, ansöka och det är liksom massa jävla regler hit och dit och sådana saker. Och det känns inte riktigt, jag vet inte, det känns bara som att ju längre det här skiten kommer pågå, desto sämre kommer allting bli. Jag hade faktiskt en diskussion med min kompis om just det här med att jag sa att vi stänger ner allting, och då säger han så här till mig att vem ska betala allas löner? Och jag tycker, jag vet inte om jag sa det nyss, men jag tycker verkligen att staten ska gå in och betala allas löner under den här tiden. För att jag tror verkligen, jag sa det här förresten, men jag tror, jag håller fast i det, att jag tror verkligen att vi alla kommer tjäna på det i en förlängning. Att vi under en kort period motar bort det här jäkla viruset för att sen snabbare kunna återgå till det normala. Jag menar, det här är ju ett återkommande sak, det här gäller kriminalitet och allting. Man försöker att behandla eller gå ut, vad ska man säga, man försöker att vårda kriminella för att de snabbare ska komma ut i samhället. Det är liksom lite grann samma
funktion, tänker jag. Något som jag tycker är för jävligt är verkligen det här med alla som jobbar inom sjukvården. De sliter arslet av sig. De jobbar jämt. De träffar inte sina respektive sambos, män, fruar. De träffar inte sina barn. För att de jobbar jämt. De är ganska lågavlönade. Och de jobbar under enorm press. Och enorma risker. Och det här gör de för att hjälpa just dig om du blir sjuk. Men vad får de för det? Och de får då tillbaka att jag tänker minsann inte bry mig, för det här är inte värre än en vanlig influensa. Det är så här och så många som dör om året i influensa, så det här är inga konstigheter. Men hur fan hur tänker ni när ni ens liksom uttrycker det på det sättet? Alltså, jag tror att det är viktigt att alla försöker rannsaka sig själva och förstå vad det är vi har med att göra. För det här är ett jättehot emot mänskligheten, verkligen. Det här är ett jättehot emot alla. För tänk nu alla de här sjuka, eller de här som jobbar på sjukhus, som sen i sin tur ska gå och bli psykiskt sjuka, gå in i väggen, själva få covid-19 för att hjälpa er. När ni själva inte kan göra någonting åt, eller ingenting, för att det ska bli bättre. Jag fattar inte det här. Jag gör inte det. Jag är helt lost i det här, verkligen. Som jag sa innan, så finns det nog inga rätt och fel riktigt. Eller jo, det gör det. Tvätta händerna. Håll ditt jävla avstånd. Handla inte om du inte måste. Var inte bland folk om du inte måste. Går det så här jävla karusell när man ska gå in i affär? Gå inte in 15 pers i samma jävla fack i den här tårtbiten. Utan gå in 2 och 2 eller 1 och 1. Alltså, har ni så förbannat bråttom så ni inte kan göra det här? För det har jag tänkt på många gånger man är i affären. Att folk har inget vett. Det finns handsprit framme. Men 9 av 10 skiter i att ta handspriten. Det är jobbigt att trycka på den jävla knappen och ta handsprit. Varför? Det är inte meningen att stå här och moralpredika fel på något sätt. För att jag har också gjort misstag. Jag har, ärligt talat, inte tagit det på största allvar redan från början. Jag har inte gjort det. Men jag börjar förstå hur jävligt det är. Och hur jävligt det kan bli. Det jag däremot kan säga med hand på hjärtat. Det är att jag varit noga med handsprit. Jag har varit noga med att inte gå nära folk. Och jag har varit noga med att tvätta händerna. Och så vidare. Jag kanske inte har varit jättenoga med att inte handla om jag inte måste. För det måste jag säga att jag har gjort det. Jag har handlat när jag inte måste. Men jag har åtminstone gjort vad jag kan för att minska smittspridningen när jag väl har varit i affärerna. Jag börjar bli rädd, faktiskt. Jag börjar bli rädd för vart det här ska ta vägen någonstans. För att jag tror att det här kommer föra med sig så mycket mer än bara det här med smittan. Jag är rädd för att vi ska få en jätteökad, som sagt, spridning utav covid-19. Jag är rädd för att vi ska få en jäkla massa dödsoffer på grund av psykisk ohälsa efter det här. Jag är rädd för arbetslösheten som det här kommer medföra eftersom många företag behöver stänga. Jag är rädd för att A-kassorna inte hänger med, för att jag vet att väldigt många försöker få sin A-kassa. Men det är så många som söker så att de har världens handlingstider. Det kommer snart en jul. Folk har inga pengar. Alltså jag ser det här nattsvart faktiskt. Jag börjar bli orolig för hur människor kommer hantera det här. När de här problemen verkligen kommer ifatt dem. Förstår ni vad jag tänker då? Jag tänker så här att ingen klarar sig utan pengar. Ingen klarar sig utan socialt nätverk. Alltså sociala kontakter. Hur kan vi göra för att umgås med våra nära och kära, våra vänner, utan att faktiskt träffa dem? Hur kan vi göra? Då finns det ju FaceTime och så vidare. Jag såg faktiskt en film som heter Orka. Det var en film som hon, Josefin Bornebusch, har gjort. Filmen var skitdålig, helt ärligt. Den har fått så jävla mycket bra kritik. Men den var så jävla dålig så jag vet inte vad som tar vägen någonstans. Men budskapet som den här filmen ger är fan bra. Alltså, man sitter och FaceTimar. Man sitter och kanske kollar på en film tillsammans, käkar lite popcorn och FaceTimar samtidigt. Man pratar med sina nära och kära på FaceTime mer. Alltså jag tror verkligen att det är en bra lösning. Men jag tror också, genom den här filmen, så märker man också vad ensamheten gör med människan. Att inte träffa någon annan människa
Jag är inte beredd för mina nära och kära som kanske ligger på ålderdomshem eller de är väldigt sjuka som Melissas mamma eller som andra släkt. Alltså, förstår ni vad jag menar? Det är verkligen så att de blir jätteensamma. Man blir verkligen ska man säga, man blir ledsen faktiskt. För att som Melissas mamma till exempel, hon mår inte alls bra. Hon har inte jättelångt kvar. Vi kan inte träffa henne som vi kanske skulle vilja innan hon går bort. För att om vi är smittade eller för en smitta med oss till henne med covid-19 så dör hon. Och det är ju inte vad vi vill. Samtidigt så vill vi träffa henne så mycket som möjligt innan det här händer. Och det här är en jävligt jobbig situation. Och jag kan tänka mig att väldigt många sitter i den situationen. Och då tänker jag så här. Jag vet inte. Det känns bara som att den här videon blir skitflummig. Men jag tycker att alla bör ta sitt ansvar. Och alla bör sluta gnälla så förbannat dant på att det blir indragna tillstånd på krogarna efter 22 till exempel. För att jag kan inte fatta hur det kan ligga folk så jäkla varmt om hjärtat att gå ut och ta en jävla grogg. Alltså jag fattar inte det. Ta en jävla grogg hemma. Alltså, jag förstår inte. Och ni ska veta det också, ni som gnäller på det här, att det görs de här åtgärderna, till exempel att man inte får träffas mer än 8 personer, blaha blaha. Ni ska ha klart för er att desto mer ni inte sköter er, och desto mer, eller desto mindre av de här restriktionerna som följs, desto längre tid kommer det ta innan ni kan ta eran efterlängtade grogg, eran efterlängtade konsert, eran efterlängtade semester. Det är så det är. Det är så det är. Sen får ni hata på mig för jag säger kära nu. Det skit jag ärligt talat i. Men jag vill verkligen att alla som ser den här videon kommenterar vad ni tycker om hanteringen av just den här pandemin. Jag vill verkligen att alla rannsakar sig själva och skriver. Är det någonting jag bör ha tänkt på som jag inte har tänkt på? Är det någonting jag hade kunnat gjort annorlunda? Eller har jag gjort allting okej? Eller har jag något jävligt bra tips? Kommentera det här nere. För att det här är så jäkla viktigt. Och jag vill verkligen för allas bästa att den här jävla pandemin tar slut snart. För att fortsätter det så kommer kamera och ansikte vara den enda kontakten vi människor kommer ha med varann på väldigt, väldigt länge. Så det är skitviktigt. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag bara babblar. Och jag är ledsen för det. Men jag var tvungen att få ut någonting i alla fall. Hörrni, så länge. Ha det bäst.